Hon kom som en vind. Hon stormar in i ditt liv som en virvelvind. Vänder upp och ner på allting i sin väg. Hon tvingar dig att tänka. Konfronterar dig med dina fördomar och allting du trodde att du visste. Hon får dig att känna saker. Plötsligt är din värld inte lika trygg längre. Där hon är blir alla färger lite starkare. Alla detaljer lite skarpare. Du vet inte om du tycker om det. Vad är det med henne som får dig att öppna dig så fort? Och varför gör det dig så rädd? När hon vänder sig mot dig och ler så känner du att du finns. I hennes ögon ser du hur du verkligen blir sedd. Så varför vill du inte vara där hon är? Får hon dig att känna dig grå? Eller kommer hon för nära när hon ser dig djupt i ögonen och du blickar ner i en bottenlös brunn? Hur kan någon med ögon som glittrar så blott av liv ha döden i sin blick? Hon är en främmande fågel vars fjäderdräkt är gjord av allra djupaste svart och ändå ger den återsken av regnbågens alla färger som natthimlen när den lyses upp av tusentals fyrverkerier. Så vacker och vedervärdig, så våldsam i sin vilja och ändå så stilla när hon lutar huvudet mot din axel. Vilket av det är det som skrämmer dig mest? När hon blåser in som en vind om våren, rufsar om i ditt hår och får din sjal att fladdra till, så vill du inget hellre än att låta dig dras med och förföras av denna friska fläkt som ställer din tillvaro på ända och får allting att se annorlunda ut. För en enda natt, för en kort sekund av evighet, är du beredd att ge upp allt. Men du sansar dig snart. Och när du släpper taget och låter henne försvinna, så intalar du dig att du släpper henne fri. För till vardags är du förbannat tacksam om inte papprena på skrivbordet ständigt far omkring. Och vem vill ha en storm i ett vattenglas?